Men nu ska vi då ta oss an med utdelning av dagen med utdelning av lyrikpriset. Vi har en lyrikgrupp som jobbar med detta. År ut och år in, vad jag tänkte säga. De består av Gunilla Otto. Res dig. Så vi får se på dig. Ann-Marie Jurelid. Rolf Alsén. Och Anders Hjertén. Där. Dessa fyra, detta är inte vilka som helst kan ni veta. De kan det här. De är mycket kvalificerade och professionella och följer hela utbudet av poesi i landet som kommer årligen. Och där kommer mycket här och där. De har mycket jobb att göra för att hålla sig ajour och hålla sig med på scenen så att säga. Och de har genom åren gjort väldigt goda val. Vi vet att mottagarna oftast har gjort väldigt fina karriärer. Inte kanske just på grund av vårt lyrikpris, men i alla fall. Så noterar vi detta. Vi har fått goda kvitton på att vi är rätt ute i våra val. Vi har både akademiledamöter och Nobelpristagare i vår krets, ska ni veta. Bara så du känner till, Ingela. Tittar man på listan så blir man både imponerad och stolt. Och det här har gjort att priset har tillvunnit sig stor respekt. Även om summan väl inte tillhör de större. Men det är ju inte alltid som pengarna är det mest betydelsefulla. Så jag ber då Ingela Strandberg komma fram hit. Och hon får en applåd. Och vi ber också att Gunilla som representant för lyrikgruppen kommer hit och assisterar. Det är så fint att få assisterande personal. Vi vill då härmed överlämna årets pris till dig. Det är ju kungjort förut så det är ju ingen nyhet för dagen. Men nu vill vi faktiskt överlämna det här IRL som det heter nu för tiden. I form av ett papper som visar att du får penningsumman 25 000 kronor och att det sätts in på ditt konto. Du kommer att få en blombukett som är plockad ur skalden Frödings barndomshems trädgård. Det är lite extra. Och sammansatt, ja, plockad och sammansatt. Dessutom så får du en exemplar av sällskapets årsbok 22. Och då ska vi överlämna detta. Vi tar väl pengarna först då. Varsågod. Väl bekomme och väl förtjänt. Det är så roligt när jag har läst det här materialet innan och ser vilken konkurrens du bara tar segern i. Det är fint. Och sen har vi en blombukett. Ja, du kan ju, varför inte från lyrikgruppen? Jaha. In persona. Och då ska vi göra så att vi ska få lyssna på ett tal som Anders Hjertén ska framföra till dig. Under tiden kan du sitta i en frödingsstol där. Den är från gården här. Har du tur så har han suttit på den. Och Anders Hjertén kliver fram här. En av tyngdpunkterna i vår lyrikgrupp sedan många, många år. Och jag överlämnar ordet till dig. Bra, tack. Ja. Varmt välkomna allihop och speciellt du Ingela Strandberg till överlämnandet av Frödingssällskapets lyrikpris 2022. Det är med varm glädje och stolthet som vi kan tilldela dig sällskapets pris. Du har uträttat ett stort poetiskt arbete under flera decennier. Styrelsens motivering: Ingela Strandberg får priset för en ihärdig och ständigt sökande lyrisk gärning som resulterat i ett allt mer kraftfullt
fördjupat och personligt poetiskt uttryck. Vi inom sällskapet säger, som Björn säger, både medlemmar och funktionärer, vi är mycket stolta över vårt pris som delats ut till förnämliga svenskspråkiga poeter både i Finland och Sverige sedan 1990. När man läser listan över pristagare som finns på hemsidan märker man hur framsynt och kvalitetsmedveten sällskapets styrelse varit när de genomfört sina val. Och jag har inte varit med så många år, så det är inte mig jag skryter över, utan det är den tidigare lyrikprisgrupperna jag tänker på. Årets pristagare Ingela Strandberg är född och uppvuxen i Grimeton. Det ligger i Halland, en bit utanför Varberg. Orten är känd för världsarvet radiostationen i Grimeton. Björn trodde det var engelska. The Long Wave Transmitter Grimeton. Men det hade han fel. Det heter Grimeton, som är en socken precis som Östmark. Det är en långvågssändare som invigdes av Gustav V 1925 och som sedan 2004 står på UNESCOs lista över världsarv. Med denna sändare blev det möjligt att skicka telegram till anhöriga och vänner på andra sidan Atlanten, att kommunicera globalt och förmedla viktiga existentiella nyheter om sjukdom, död, födslar och bröllop. Det är komprimerad poesi i sak. Bi död juldagen. Grimeton, det är ditt existentiella centrum. Och också inte för så länge sedan en järnvägsknut där tåg från olika väderstreck möttes, där vagnarna bytte passagerare och for vidare ut i världen. Poesi handlar ju också om kommunikation, kanske på ett annat plan än radiotelegrammen och järnvägsvagnarna, men det handlar ändå om att fånga, formulera och dela med sig av livets djupaste frågor. Ingela Strandberg växte upp i denna knutpunkt som förbinder världen. Långt borta och nära. Jag tänker på Gustaf Fröding, som också var starkt knuten till hembygden och till barndomens miljöer, men som också hade blicken och längtan utåt. Det finns uttryck i dikter som är nästan söndersjungna strövtåg i hembygden och den kosmopolitiskt inspirerade ur Anabasis, där stymfalien Sofainitos vid Svarta havets strand dansade hemtraktens sitalka. Långt borta och nära. Jesper Svenbro, en av våra tidigare pristagare, har skrivit en essä om stymfalien Sofainitos i en av våra årsböcker. Kan ni gärna läsa. Men Ingela Strandberg har också tillgång till en annan kommunikationskanal. En öppning, en port som sätter henne i förbindelse med kraftfälten från universum. Det är när hon rör ut med sin eka på det lilla kärnet, in i skogen, hemma på gården. Där ute på vattnet, i ensamhet och stillhet, med årorna uppdragna, kommer förnimmelser och energier av universums och livets storhet ner och skänker poetisk näring och är kraft och mod till skrivande. Ingela Strandbergs senaste diktsamling, Ingenstans mitt segel. Jag har sett den här i salen. Hämtar inspiration, styrka och motiv från den halländska hembygden. Från bondgården där de vuxit upp bland rödfärgade lador, eternittak och byrackor. Det har skrivits mycket klokt, lärt och vackert om Ingela Strandberg och hennes författarskap. Ett exempel är sinologen och förre ledamoten av Svenska Akademien, Göran Malmqvist, som har skrivit ett förord, ett inträngande förord till den här urvalsvolymen, Vid oro skog, en bok som kom 2016. Vid oro skog är ju en dikt i sig. Professor Eva Lilja, före detta professor, pensionerad, har skrivit ett filosofiskt och litteraturvetenskapligt inriktat inlägg i Lyrikvännen nummer 1 2022. Det är bara ett par exempel. Det finns mycket mer för den sugne.
Men bäst är väl ändå att läsa och läsa om Ingela Strömbergs egna dikter. De senaste två diktsamlingarna har fått mycket beröm. Nattmannen kom 2020 och Ingenstans mitt segel 2022. En nattman, det var en rackare och bödelsträng. Det fanns en särpräglad författare som heter Hans Granlid. Granlid, det låter som en plats i Värmland. Men det finns också Granlid säkert i norra Halland, eller hur? Många bra orienterare därifrån. Hans Granlid, han som skrev romanen Rackarsång. En mycket hyllad bok på 70-talet. Det är en vildvuxen och kollageartad bok. Och i berättelsen så tar Granlid framförallt fasta på överkänsliga och vanlottade människor och deras situation. En nattman, en rackare. Ni har alla hört uttrycket. Kanske inte i så allvarligt menad bemärkelse. En riktig rackarunge, men det är mycket negativt och nedsättande ord från början. En rackare, han förberedde avrättningar och tog efterhand hand om de döda, begravde dem som begått självmord och slaktade hästar. Och ett skamfyllt yrke. Rackaren, han var en viktig del av samhällsordningen och samtidigt en person som folk skyggade för och höll avstånd till. I diktsamlingen Nattmannen väljer poeten, diktarjaget, eller du, att intimt närma sig denne utstötte, mannen från den lägsta och föraktade kasten. En av alla de som saknar röst i vårt samhälle och som också kanske finns djupast inom oss själva, men som vi försöker hålla dold. Dikterna i samlingen Nattmannen är nästan provocerande starka. Så här börjar det. Jag sover med nattmannen. Han kommer varje mörker, smygande med sitt fuktiga väsen in i mig. Intet var så tungt som att gräva ner det dödfödda, säger han. Inget gjorde mig så ont som att fylla munnar med jord. Gustav Fröding var delvis inne på samma spår. Till exempel i dikten Den utstötte och föraktade gamle skam, eller i dikten En främmande man, han vars läppar vore fast tillsammanslutna omkring det bittra, tärande, förflutna. Kanske såg Fröding en nattman i sitt eget inre. Jag gissar att han då och då gjorde det. Nattmannen är en mycket stark och påverkande bok och den gjorde mig både utmattad och imponerad. Läs den. Så ser den ut. Köp den, låna den eller stjäl den. Den nyaste boken, den är inte lika mörk och borrar inte lika djupt i utanförskap och utanförskapets konsekvenser. Det är en bok som på sätt och vis anknyter till Gustav Frödings dikter om Värmland, till alster och minnen från barndomen. Poeten Arne Jonsson, också en av våra tidigare pristagare, skriver fint i en tidskrift som heter Balder att för den som haft en del av sitt liv på landsbygden är lador ett starkt inslag i synfältet. Liksom kyrkorna har givit det andliga livet en arkitektonisk skepnad har ladorna givit de timliga behoven sin form. Ingela Strömberg har i diktsamlingen Ingenstans mitt segel fört samman dessa två typer av byggnader till en bild där det sekulära och det andliga fått ett starkt och vackert uttryck. Men dikterna uttrycker också mycket annat. Det ständigt bortflyende tågen, nattviolens doft, modern som köper den dyraste klänningen. En klänning som kanske också var ett dödsbud. Så här börjar diktsamlingen. Vi uppfann dig, säger ladorna. Vi är minnenas siare. Du är materia, vilseförd genom vilda havrefält. Bilder och symboler är hämtade från en lantlig, kanske gammaldags miljö. En sån som jag själv känner igen från min egen barndom. Så här lyder en dikt. När kon
låg söndersliten och av kalven insåg jag för första gången att allt som trasar sönder kommer inifrån. Och där är platsen för det som finns även utan mig. Det är högoktanig poesi. Det är bara att läsa och läsa om. Ingela Strandberg, din poesi blir oss mer och mer angelägen för varje bok. Mina och våra varmaste gratulationer till priset och framförallt till ditt betydande författarskap. Vi tackar Anders för detta fina tal. Och då har Ingela anmält till mig att då vill hon kontra på det. Är det bra så här? Hör ni mig? Bra. Tack så hemskt mycket för talet och tack för allt alltså. Tack hela Frödingsällskapet och tack framförallt lyrikgruppen. Jag kan bara säga tack. Alltså det är verkligen innerligt och djupt känt. Och det är första gången som jag är här på Alsters gård och det är fantastiskt att bara se omgivningen här också och det vackra huset och det här magasinet och så. Jag är väldigt överväldigad av att få vara här och få ta emot detta Frödingpris som jag förstår är otroligt stort. Har jag förstått igår på tåget på väg upp så skrev jag på Facebook att nu är jag på väg till Karlstad för att ta emot Frödingpriset. Och det har kommit över 100 kommentarer och hälsningar och tack. Och alla skriver om detta hur stort det är med Frödingpriset. Så nu vet ni att ni har ett gott rykte. Och jag får ännu godare rykte genom det. Sen vill jag också säga att Fröding var den andra poet i min barndom som jag lärde känna. Den första var Dan Andersson som jag lärde känna vid 7-8 års ålder och som jag läste. Och sen minns jag inte riktigt när jag kom på Gustaf Fröding, men det var strax efter i alla fall. Och sen blev det Nils Ferlin och så småningom också Stig Dagerman. Och alla har följt mig sen genom åren. Inte så att jag läser Dan Andersson och Fröding varje dag, men de finns inuti mig på något särskilt sätt. Och nu så har ju då Fröding blivit aktuellt för mig på nytt igen. Och jag har börjat fundera på och känna efter vad är det jag tycker så mycket om hos Fröding. Och jag tror att jag tror att vi är poetiskt släkt på många sätt. Och jag har plockat ut två korta verser som han har skrivit ur. Det är ju dikten Vinghästen, om ni kommer ihåg den. Där säger han precis det som jag också skulle kunna skriva. Eller vilja skriva. Jag kan skriva under på varje rad. Nu tycker jag alltså att jag kan vara ännu kärvare och ännu vad ska jag kalla det för? Hårdare än vad jag är. Ännu mer hänsynslös. Men det kanske jag blir så småningom om jag får leva och ha hälsan. Jag vet inte. För det är faktiskt så att man kan ju skriva vackert. Och det är väl bra nog. Men jag tycker att om en dikt ska vara bra så ska det i vackerheten också finnas en kniv som liksom blänker till och kanske till och med skär ibland. Men så här skriver alltså Fröding ur Vinghästen. Det är bara ett par verser. Min vers vill ut bland folk med nakna lekar. Där frihetsvind förjagar dumma domar. Min vers är hänsynslös. Min vers förnekar var dräkt, vart stängsel, varje dörr med bommar. Min vers trivs uselt, därom lov det frågas.
där lydnad viskar och där budord mumla. Min vers vill våga det som ej får vågas och tumla fram där ingen alls får tumla. Och med det så tänkte jag läsa några dikter. Om jag håller på för länge så får ni säga till mig. Min pappa jobbade, dels hade vi ett litet småbruk i Grimleton. Och det var till stor del min mamma som skötte det. Hon var en riktig kraftkvinna och min pappa var spelmannen som spelade fiol. Och känslig och överkänslig skulle jag kunna säga också. Det fanns mycket mörker i hemmet men också väldigt mycket ljus. Och det ljusa stod sångerna och musiken för. Och det hände att jag hade en stora syster som så småningom blev journalist. Hon är tyvärr död nu. Hon flyttade hemifrån i stort sett när jag föddes. Hon var 18 år äldre än jag. Så att det var mamma och pappa och jag för det mesta på somrarna. Och då hände det att vi hängde ut lyktor i träden. Och så spelade pappa fiol och jag spelade dragspel. Jag fick ett litet, pyttelitet dragspel när jag var 5 år som jag lärde mig spela på alldeles själv. Och det har jag numera varit uppe i Stockholms stadsbibliotek och spelat på och sjungit. Det tycker jag är fint för ett litet dragspel från 50-talet. Det var liksom, man sjöng när man var glad. Och det var det jag minns mest från min barndom. Men så jobbade pappa också som snickare på Varberg Ätrans järnväg. Och jag följde väldigt ofta med honom ut på bland annat med på tågen till, han reparerade dörrarna, stationshusen alltså. Det var fönster som skulle repareras och dörrar och andra saker, sådana små saker som skulle göras. Och ibland så var det så nära till stationerna så vi tog dressinen. Och då växte det alltid smultron. Det var alltid på sommaren vi åkte dressin. De små stationshusen klängde sig fast mot banvallen. Smultron och blå blommor växte mellan dem. Min far reparerade husen. Jag vet inte varför jag ville följa med. Kanske för att jag där såg vilka vi var. Vi släpade på portföljen med smörgåsar och mjölk. Satt på verktygslådan och åt. Blev till. Mjölklikt, strålande, vitt och blodigt ur det kosmiska djuret. Det var alltid sommar. Åh, varma vekhet. Jag ägnade timmar i väntsalen åt att studera mitt födelsemärke som liknade stjärnbilden räven. Men vi skulle aldrig ha upptäckt orden. Men vi borde ha vaggat oss fram som boskap. Men vi borde ha sovit framför stupen. Men vi borde ha förblivit döva för varje tilltal, för varje efterklang av moll i rälsen. Kosmos var ett djur. Vi förhöll oss till det som törstiga flugor, irrande, lockade av vita ådror och stjärniga, lysande huvuden. Det här är din väg, säger ladorna. Vad ska du med frid till? Åarna flyter fram, sjöarna gläntar på sina djup, på dig, på vägen. Visst har du blivit en aning artigare. Du liknar kanske mer din förklädnad. Det är ändå bara vi och räven som känner dig. Det är ju så att när man är annorlunda i en bygd sådär, så att ingen vet vad man gör, att man gör något. Skriva dikter, vad är det för någonting? Liksom när man ska arbeta med jorden och så. Och sen flyttar det in nya människor. De gamla dör och så kommer det in nya människor som undrar, men vad är det för någonting? Skriva dikter, är det ett arbete? Och då tänker jag på det att jag faktiskt har inte en enda gång liksom sökt mig
alltså sökt upp människor för att få hjälp eller så, utan det har kommit till mig. Det enda jag gjorde en gång, det var på slutet av 70-talet, det var att skicka en massa dikt, eller inte en massa, men ett par tre dikter till den fina tidskriften Artes, som var akademiernas tidskrift. Och då fick jag alltså genast ett brev från Östen Sjöstrand som var redaktör då, skicka fler dikter. Och sen lär jag därefter ha varit en av de svenska poeter som har blivit haft mest dikter i Artes. Och där fanns också Ulf Linde, som sen blev en av mina goda vänner och stöttare. Och överhuvudtaget till akademin har jag haft väldigt god nytta av. Så att alla som skäller på akademin, de vill jag gärna ta i örat och tala om att de är jätteviktiga för på många sätt. Bland annat för att hålla vårt språk rent och levande, men också för oss författare och inte minst för poeterna. Så en dag så ringde Göran Malmqvist, 1991 så ringde han till mig mycket blygt och försynt och sa: får jag översätta dig? Ja, gör det. Sen blev han också en av mina bästa vänner genom livet. Jag saknar honom så otroligt. Det finns en fördröjning som inte ens har ett klockslag. Ladorna har sagt att jag bör veta det. Därför tänker jag ofta på de små stationshusen, rummen för väntan och passager. Jag minns särskilt de passerande, de som aldrig steg av. Jag trodde att deras ansikten var det dödas. De såg på mig från ett annat håll. De reser fort och ensamt. Ansiktena var vita och utan linjer. När nuet ryckte igång skakade blickarna till och försvann. Solen knäppte i sliprarna, annars tystnad. Klockan över ortsnamnet var blind. Jag hjälpte till att bära in ved och avstånd. Riktningarna flöt mot varandra som i en tvåflodsdal. Jag tänker ofta också på mina första skrivna bokstäver. Hur de föll ner i leran som spräckts av den tillfångatagna boskapen. Det ögonblickliga antecknades som sankmark. All tid är samlad innanför vaxdukens hud. Om jag öppnar en ruta faller framtiden ut. Jag ser då boskapens vindlande stigar. Hur de en gång kommer att synas på havets botten. Länge. I tusen år. Som ett avtryck av människan. I ladornas dunkel är vargens timma ett hål i tiden. Jägarna mäter inte avståndet till slocknandets gräns. De ser bara kött där vargen bär sitt rop. De anar inte hur långt vår hunger kan ta oss. Mil efter mil. I månens, fortplantningens, vandrandets namn. Grymhet. Av nöd och nyfikenhet närmar vi oss människan. Är hennes kaos, överflöd, civilisation. I hennes fattigdom, slaveri, makt. Med vilken inre tyngd lämnar jag spår i marken? Vad får mig att söka mig till ladornas förfall? Mitt eget, kanske. Källornas grumliga vatten. Det ständiga betraktandet, vaktandet. Själens flykt. Det händer att jag går tomhänt därifrån. Varifrån? Lycklig en stund. Stark som sången i en bisvärm. När den når som högst och längst. Sen har jag faktiskt också skrivit sånger. Och faktiskt gett ut en skiva också som heter Låt dem aldrig ta dig. Men idag måste jag ju få sjunga någonting. Trots att min röst just har
något sånär bättrat sig från en förkylning. Inte covid, men en förkylning. Jag har lite grann darr kvar på rösten, känner jag. Men jag ska försöka sjunga ändå. Jag måste få sjunga Fröding, helt enkelt. Och jag har fått löfte om komp här. Och jag har valt en av de bästa visorna av alla, nämligen Det förskräckliga levernet på hotellet. Inte på hotellet, men på kaféet. Det är premiär. Ja, det är det. Fröding. Ja, herre Jesus, de leva på kaféet. Och kurs i Jesus och gästande ge. Jag stod i dörren där en kväll och fick se det. Ja, jag fick se det jag inte ville se. Jag stod i dörren där en kväll och fick se det. Ja, jag fick se det jag inte ville se. Där sitter herrarna timtals och dricka. Det är en rök som när elden är lös. Det är för styggt för en anständig flicka. Jag både svettades, skälvde och frös. Det är för styggt för en anständig flicka. Jag både svettades, skälvde och frös. Det är en hundfröjd, ett klingklang, ett klangklang. Det är ett kvinnfolk som dansar på tå. Hon gör en dans som de kallar för kankan. Men Gud förlåter mig ingenting på. Hon gör en dans som de kallar för kankan. Men Gud förlåter mig ingenting på. För den eländiga, usliga kluten. Hon har om livet är mindre än kort. Och ni ska tro hon är uttäck om truten. Det är så fult så en vänder sig bort. Och ni ska tro hon är uttäck om truten. Det är så fult så en vänder sig bort. Och varje gång som hon lyfte på skanken var det så lätt så jag känner en. Men de bedrövliga herrarna på banken, de skrek och bravo, detsamma igen. Men de bedrövliga herrarna på banken, de skrek och bravo, detsamma igen. För när de druckit så blir de så fria att deras uslighet all kommer fram. De lägger armen om Mia och Fia. Gör mig så jag hutt och vid skam. De lägger armen om Mia och Fia. Gör mig så jag hutt och vid skam. Men Fia Bergman, hon smilar och smiskar. Och jamar med som ett mehe förstås. Och gör sig vänlig och flissar och smiskar. Nu finns det skröpliga kvinnfolk i oss. Och gör sig vänlig och flissar och viskar. Nu finns det skröpliga kvinnfolk i oss. Och det är en där som särskilt är Fias. Men håller tyst, det är snusfabrikat. Ja, har ni hört, men det milde Jeremias. Nu står han själv vid fru Anderssons hörn. Ja, har ni hört, men det milde Jeremias. Där står han själv vid fru Anderssons hörn. Tack så hemskt mycket, Ingela Strandberg, och tack för att du kom hit och tack för att du skriver och tack för alltihop. Det var en fröjd att få tilldela dig årets lyrikpris. Tack så mycket.